Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet invändigt 1 Joe Cash. Utifrån nummer 7 Don't Touch Me IT. 7 Don't Touch Me IT före 1 Joe Cash. Det blir galopp för 6 Hurricane DK. Nummer 7 Don't Touch Me IT leder med 1 Joe Cash på utsidan. Där bakom 9 Julie Meras och nummer 3 Delight Kronos. Femtest 2 Pearl Vreithaut som följs av 10 Jim Baranzon. Sedan har vi 11 Dancer Brodde och 12 Barack Face. Där framme 7 Don't Touch Me IT med nummer 1 Joe Cash i rygg. 500 meter en 11,1. På gång då 2 Pearl Vreithaut och i tredje spår 10 Jim Baranzon. Vi är inne på slutvarvet med nummer 7 Don't Touch Me IT ledning. 1 Joe Cash finns på utsidan. I tredje spår 10 Jim Baranzon. Ryggledaren för 9 Julie Meras, andra par utvändigt nummer 2 Pearl Vreithaut. Sedan har vi nummer 3 Delight Kronos och 11 Dancer Brodde avslutade gör nummer 12 Barack Faye samtidigt som 1 Joe Cash sätter hård press på nummer 7 Don't Touch Me IT. De kommer upp till 1000 meter efter en 11,6. Då har 1 Joe Cash ett övertag på invändig 1 7 Don't Touch Me IT. Ifrån kön provar nu också nummer 12 Barack Faye. 7 Don't Touch Me IT leder med 1 Joe Cash på utsidan. I andra spår 2 Pearl Vreithaut. I tredje spår kommer 12 Barack Faye. 7 Don't Touch Me IT leder med 1 Joe Cash på utsidan. Där bakom 2 Pearl Vreithaut längre ut 12 Barack Faye. Övertag för nummer 1 Joe Cash inne på upploppet. 1 Joe Cash leder före 2 Pearl Vreithaut 12 Barack Faye. Allt jämt nummer 1 Joe Cash före nummer 2 Pearl Vreithaut. Nummer 1 Joe Cash.